Hej, då är vi tillbaka med lite information om vad som händer i EU den här veckan. En vecka som kommer naturligtvis att gå i alla fall delvis i jordbrukspolitikens tecken, eftersom det är den här veckan som kommissionen lägger diskussionsunderlaget till reformen av jordbrukspolitiken. Nu handlar det inte om lagstiftningen, utan det handlar om ett dokument som helt enkelt ger färdriktningen för vart kommissionen vill gå med att reformera jordbrukspolitiken med olika alternativ. Och detta ska ligga till grund för en debatt med alla berörda parter här i de närmaste månaderna. Själva lagförslaget kommer då i 2011. Men det är nu som startskottet går för den riktiga debatten kring reformen av jordbrukspolitiken. Så det kan vi naturligtvis följa nära här från EU-kommissionens kontor i Sverige. Den här veckan har ju Eurogruppen träffats. Det är också så att Ecofin kommer att träffas. Detta är naturligtvis till stor del fokus på situationen på euromarknaden. Men också en uppföljning av G20-mötet i Sydkorea. Jag kan väl också passa på att flagga för några händelser under helgen och nästa vecka. Vi har ju EU-USA-toppmötet den här veckan. Det är, nu ska vi se här, det är på lördag söndag. Det är det vanliga toppmötet mellan USA och EU. Och nästa vecka så kommer ju kommissionen att anta den interna säkerhetsstrategin som kommer att läggas av kommissionär Cecilia Malmström. Ett av Europa 2020-flaggskeppen kommer också att antas nästa vecka. Jag passar på att tala om det nu. Och då handlar det om nya kunskaper för nya jobb. Det är ett av de 20 flaggskeppen och som framförallt handlar om hur vi ska se till att arbetskraften och arbetskraftsutbudet vi har kan möta framtidens behov på arbetsmarknaden. Men som sagt, den här veckan naturligtvis väldigt mycket arbete kring Eurogruppen och Ecofin och på jordbrukspolitiken. Hoppas att många av er som lyssnar på detta kommer att delta i debatten kring den framtida jordbrukspolitiken. För tillfället, eller för nu, tack för mig.